Hej, Anders här. Jag har i många andra videos visat hur effektivt det kan vara att arbeta med formaterade tabeller. Förutom att man får ett tydligt format så underlättas även referenser och summeringar till en formaterad tabell. Om vi tar det här exemplet till exempel är det tydligt att det är fältet Sales i tabellen Report som summeras jämfört med en traditionell områdesreferens som bara säger till exempel summa E5:E33. Men ett problem som uppstår när man kopierar en sån här referens åt höger, det är att den är relativ, det vill säga den förskjuts. I traditionella områdesreferenser så vet vi hur vi gör. Vi gör om den relativa referensen E5:E33 till en absolut referens genom att trycka på F4 eller manuellt skriva in dollartecknen. Då har vi en absolut referens till området, och om vi kopierar den åt höger så ligger den fast som en absolut. Men att skapa en absolut referens till en kolumn i en tabell kräver ett litet knep. Häng med i den här filmen så ska jag visa hur man gör. För att visa hur man kan göra absoluta referenser till en kolumn i en tabell så börjar jag med ett enkelt exempel med bara en summaberäkning, och sen kommer jag visa lite mer avancerad beräkning där vi använder summa om för att beräkna summan per produkt. Men om vi börjar med det här enkla exemplet. Knepet för att skapa absoluta referenser till en kolumn i en tabell är att man gör om referensen till fältet, i det här fallet Sales, till att mer likna traditionellt områdesreferens. Om vi tittar på den här referensen här ovanför, ni ser att en traditionell områdesreferens, där anger man en startcell, i det här fallet E5 och sen ett kolon och E33 som är slutcellen. Och vi kommer göra något liknande i den här, men jag börjar med att ta bort Sales bara så jag gör det från början. Jag börjar med att sätta in dubbla hakparenteser. Och efter den andra hakparentesen så markerar jag Sales, sådär, och stänger den med en höger hakparentes. Sen skriver jag ett kolon och en ny vänster hakparentes och dubbelklickar på Sales igen och stänger den med en hakparentes och stänger hela argumentet med en hakparentes. Så ni ser att det står alltså report, hakparentes, sales och sen hakparentes, kolon, hakparentes, sales, hakparentes, ja. Ni ser hur det ser ut. Och trycker enter nu så ser ni att det här går att kopiera till höger som en absolut referens. Om vi tar ett något mer avancerat exempel så vill jag här ställa försäljningen per produkt mot den totala marknaden för den produkten, och för att göra det ska jag då använda funktionen summa om. Jag har en annan film som går lite mer i detalj i hur summa om fungerar, lägger in en etikett här uppe till den om ni vill se på den. Men summa om ser i alla fall ut så här, lika med summa punkt om, där dyker den upp. Den har 3 argument: område, villkor och summaområde. Område, det är det cellområde som vi vill basera villkoren på. I det här fallet så är det då fältet produkt, och i och med att jag har en formaterad tabell så skriver jag bara in tabellens namn. Report heter den, så där dyker det upp tab, och sen inom hakparentes så anger då vilket fält som området ska vara, och i det här fallet är det produkt. Där över den, stänger den med en höger hakparentes. Inledningsvis gör den relativ så man ser hur den fungerar, och sen gör jag om den till absolut. Så där har vi området. Vi tar ett semikolon och ska vi ange villkoret. Ja, det är ju den produkt vi vill beräkna på. I det här fallet har jag den i rubriken där ovanför, så det blir H9. Och sen semikolon så kommer vi till sumområde, och det är då det område som ska summeras om villkoret är uppfyllt. I det här fallet så då blir det då fältet Sales. Så jag gör samma sak som tidigare, det vill säga börja skriva tabellens namn, report, tar vi den, och sen vänster hakparentes och Sales, och stänger hakparentesen. Och så stänger jag hela summa om-funktionen. Så bör vi här ha en beräkning som visar summa försäljning för alla Apple.
Men som sagt, den här är ju relativ. Om vi kopierar den åt höger så ser ni att det blir förskjutningar och det blir inte så vi vill ha det. Så då ska vi göra om den här summa om-funktionen till en absolut referens. Och vi gör egentligen på samma sätt som tidigare, bara att det blir i några fler steg. Efter report lägga in en till vänster hakparentes sådär. Och sen sätta in ett kolon efter första produktfältreferensen och sen gör en vänster hakparentes och hänvisar till produkt och stänger den med en höger hakparentes och så stänger hela argumentet med en till höger hakparentes. Så där har vi report, produkt ser ni, med ett kolon emellan. Och H9 låter jag vara, det vill säga villkorsreferensen, den får vara relativ för den ska ju skjutas med när vi kopierar åt höger. Men för sales så gör vi samma sak. Vi sätter in en till vänster hakparentes. Före sales sätter in ett kolon och sen en vänster hakparentes och hänvisar till sales igen och stänger den med en höger hakparentes och stänger hela argumentet med en höger hakparentes. Så här ser då en absolut referens ut när vi använder summa om-funktionen för en tabell. Jag trycker enter så har vi samma beräkning som tidigare, men nu är den då absolut och kan kopieras åt höger. Och sen kan jag naturligtvis, om jag vill, räkna ut då andel av marknaden, dela den ena med den andra. Men det behöver vi inte gå in i detalj på hur man gör. Men här ser vi hur den ser ut och jag kopierar den åt höger. Så gör man absoluta referenser till en kolumn i en tabell. Är det någonting du undrar över, ställ gärna en fråga i kommentarerna till den här videon. Om det här var ett tips som du har nytta av, klicka gärna på gilla i så fall och glöm naturligtvis inte bort att prenumerera på min kanal så du inte missar när nästa video kommer. Tack för att ni har tittat.